är välkomna till Tidlös 01. Här kommer man direkt in i vardagsrum och kök i en öppen planlösning med ryggåstak. Sovrummet har vi direkt ingång till det stora badrummet. Vi valde också att ha dörren till träkammaren från sovrummet istället för från tvättstugan. Kommer vi in i allrummet. Där valde vi att lägga ett extra fönster som är på vår gavel. Rummet ser ut så här. Vi har också förlängt huset med 60 cm så att allrummet blev lite större. Och de två sovrummen. Och här har vi det första sovrummet. Där har vi också lagt ett extra fönster. Och här har vi det andra sovrummet. Och som ni ser har vi tapetserat hela huset och det har fungerat alldeles utmärkt. Och här har vi också då det lilla badrummet. Och sen från köket så har vi ingången till tvättstugan och grovantrén. Tvättstugan. Och där har vi som många andra valt att höja upp tvättmaskin och torktumlaren en liten bit med lådor under. Som avslutning så tänkte jag att ni skulle få titta på vår altan. Det var allt från oss från Tidlös 01.